det är vi, Janne. Ja. Idag hade vi... hade vi tänkt göra... en smoothie challenge! Och på de du fem... hon får pyssla nu. Ja, jag håller på och skriver upp allt här. Så de fem goda sakerna som vi har, det är bojpulver, yoghurt, glass, guld och silverpärlor, det är typ så här strössel, ja. Och sen honung. Sen de äckliga sakerna är vinäger, kaviar, sweet chili, lime. Ja, det är så här typ någon lime på burk eller något. Ja, och sen ketchup. Ja. Så vi har så här alla frågorna här. Vi sitter här, men sen ska vi gå in till... ja, och fixa. Så vi har det här. Och sen kommer vi med att köra försten till ett på sten, sex på, så den får förloraren får. Och vi har gjort en egen liten variant, så vi har ju bara fem. Och så har båda lika stora glas typ. Ja, vi vill typ inte ha så här stort mellan eller litet glas. Nej, och så är det lite så här begränsat i kök och allt sånt där. Ja, vi fick fråga mamma. Ja. Så nu håller jag på att klippa ut honung här. Ja, men jag kan... men gud, den lät... och så viker du inte ens ihop. Ja, jag kan i alla fall förklara hur det här går till. Om ingen har sett det här. Det är att om jag får boy, glass, sweet chili, lime och ketchup, då ska jag göra det i en smoothie. Eller vad det heter. Ja, vi ska mixa ihop det liksom. Ja. Och... ja. Ja, så... ja, och sen ska vi dricka detta. Om det nu går. Slår nästan vad om att jag kommer få allt äckligt. Nej, jag slår vad om att jag kommer få kaviar, vinäger, glass och honung och ketchup. Okej. Okay. Vi typ skypade förut lite idag. Och då bestämde vi bland annat detta. Ja, så imorgon så vi ska typ... hon ska till Skara Sommarland. Nej, det ska vi inte. Okay. Nej, hon ska jag bara. Eller ja. Hur? Ja. Ja. Men nu sitter men, hon jag tänkte, då. Alltså Sommarland, hon sa nog fel. Det är, ja. Vi ska åka till campingen. Ja, men hur som helst, så nu ska vi... fixa vidare här. Och så syns vi sen. Hej då! Okej, nu är vi tillbaka. Vi gör så här. Ja, nu har vi fixat detta. Okej, den som får börja. Först den till lätt. Ska vi dra nu? Jag trodde vi ska ha is här. Nej, vi drar. Okej. Okej. Den som förlorar får börja dra. Det kommer bli hon! Sten, sax, påse. Ja, hon får börja. Jaha! Och bojpulver! Nej! Då är det din tur, va? Ja. Mm? Bä. Jag som inte gillar choklad. Eller choklad. Limesaften. Kommer att jag få vinäger nu. Honung. Men... Elias! Vi höll på att dra nu så. Vinäger! Fan. Mm. Yoghurt. Eller titta, jag har alla Bäck. Som man har nästan. Ja. Elias! Din tur då. Sweet chili! Vad är det? Såna här guld- och silverpärlor. Nej, tänk om du får allt äckligt. Då får vi dra om. Nej. Men var är det goda och räckliga? Kan vi inte få ketchup? Men jag skänker den till dig. Nej. Jo, vi kör om! Nej, Linnea. Nej, detta är slumpen. Jag skänker
Nej, alltså vinäger. Nej, Linnea. Nej, du kan inte skänka det äckligaste när jag får. Nej, då skänker inte jag något. Okej, lägg fram allt. Jag ska kolla vad jag... Jag tar den, och så får du obojpulver. Och så får du överleva bäst du vill. Du visar din häck nu, eller? Förlåt. Ja, men... Nu ska vi gå in... Och försöka överleva detta. Tror jag överlever detta. Eller vänta, innan du går... Så kan väl ska vi smaka på båda eller? Ändå. Eller titta, ja, jag nästan så, alla. Vi ska få se... Ja. Så. Hejdå! Eller jag... Så länge! Var ska den stå den? Oj! Oj, oj, oj! Nu hade vi visst börjat. Ja, nu ska vi snart börja. Vi har käkat lite. Så nu ska vi göra i ordning igen. Så, det var egentligen inte meningen att trycka på paus. Så vi pausar igen. Hejdå! Så. Ja!